Det här är en typisk hålla tungan rätt i mun-uppgift där det först känns som att driver de med oss? Ska vi räkna ut det här utan miniräknare? Men ja, det ska vi faktiskt, därför att vi kommer ana vilka siffror som dyker upp i svaret. Svårigheten är bara att placera decimalkommat på rätt sätt. Så det man vet här är att eftersom en tvåa, nia, en tvåa gångras med en etta och en trea, oavsett vad vi sätter decimalkommat, kommer ge oss svaret 3, 7, 9, 6. Det är själva grundförutsättningen. Då spelar det verkligen ingen roll vad man sätter decimalkommat. Det kommer alltid bli 3, 7, 9, 6 som svar. Men här säger de då att råkar decimalkommat sitta där och där, så får vi ett decimalkomma som är där. Nu är vår uppgift att försöka luska ut var decimalkommat hamnar om vi istället byter de här ingående decimalkomma-placeringarna. Så det är fortfarande så att siffrorna 2, 9, 2 som gångras med siffrorna 1, 3 kommer ge ett svar på 3, 7, 9, 6. Nu är vår uppgift att försöka luska ut var i hela friden hamnar decimalkommat nu. Ja, det första vi måste göra är att titta på skillnaden mellan det vi vet. Och den vi vet är att om det där decimalkommat stod efter nian, så skulle svaret ha blivit 37,96. Låt oss nu begrunda, hur ser den här nya varianten ut? Jo, den har decimalkommat flyttat ett steg till vänster. Vilket i praktiken skulle göra att decimalkommat i svaret flyttades ett steg till vänster. Så decimalkommat är flyttat ett steg där. Så om det här vore fallet, att vi hade exakt samma förutsättningar som nyss, då skulle svaret ha haft samma svar som tidigare, men flyttat ett steg till vänster. Nu däremot hade de ju inte den där 1,3, utan de hade istället 13 och så decimalkommat där. Det vill säga, jämfört med den här, så har man flyttat decimalkommat ett steg åt höger. Vilket innebär att utifrån det som nu blev svaret efter den gula, det vill säga ett decimalkomma placerat här, så ska den där gröna flytta tillbaka det decimalkommat dit. Så för att illustrera, vi vet från början att det ska vara 37,96 med decimalkommat i mitten. Den gula säger, hörru du ska flytta den dit. Den gröna säger, du ska flytta den dit. Kompromissen blir att när båda har fått säga sitt, så hamnar decimalkommat i mitten. Det vill säga på precis samma ställe där det var förut. Så det blir precis samma svar som när decimalkommarna var i den där första varianten. Det vill säga ett flytt åt vänster följt av ett åt höger. Vilket medför kommat flyttas tillbaka. Till startpositionen. Alltså är svaret 37,96 som var vårt startpositionerade svar. Sådana här uppgifter kan man ju leka med hur mycket man vill, men så himla kul är det inte.